Jag står på Arlanda med hundratals resesugna semestersvenskar. Jag har precis gått igenom den nya säkerhetskontrollen där man numera inte behöver öppna sin väska. Med mig hade jag bland annat då vatten och min mobil samt dator. Väskan, den la jag på bandet utan att öppna den och den åkte rakt igenom utan problem. Estimerad tid var omkring 15 minuter i säkerhetskontrollen. För oss tog det ungefär 3 minuter. Kanske det snabbaste jag har varit med om på Arlanda. Kände du till det här inför din resa idag? Ja, jag gjorde faktiskt det för att jag reste bara för några veckor sedan. Men då var det första gången som det nya systemet hade införts då för mig som jag upplevde det. Det är ju väldigt bekvämt att slippa faktiskt separera dels vätskorna då i en särskild påse. Det har jag inte gjort idag och även elektroniken. Jag brukar ha delat upp liksom i fack i mitt handbagage här för att det skulle vara lätt att ta ut. Men det slipper jag ju idag så det känns mycket smidigare. För du flög ju från flygplatsen i Helsingfors som också har det här systemet när du flög hit. Hur var det då i säkerhetskontrollen jämfört med innan? Märkte du någon skillnad? Det kändes som att vara i metron. Man gick rakt bara. Kastade allt i sin låda och körde fram. Och mycket snabbare. Ja, jag tycker det är väldigt smidigt. Det blir mycket spar på tiden så man behöver inte tömma hela väskan och sen det blir spar på tid så det går ju smidigare tycker jag. Det är bra tycker jag faktiskt. Ja, jag tycker det är bra. Det är bra. Då slipper jag köpa väska inne i flygplatsen. Det är jättedyrt. Inne i flygplanen. Det är jättedyrt. Jag tycker det är bra. Att kanske man kan ha sin favoritväska också med sig. Hur hade du packat annorlunda om du hade vetat det? Ja, jag kunde ha tagit med mig min favoritte. Jag dricker ju låste och det vill jag gärna ha under min resa, men jag visste inte. What do you think about this new system? I think the new security system will certainly reduce the hold-up time for travelers because most of the delays tend to be people forgetting to take things from their suitcases. So if the system can alleviate that, that's going to be a major benefit. Yeah, maybe you can come a little bit later to the airports in the future or something like that also. Possibly, but I think if you're expected to be there 2 hours beforehand, you're better to be safe than sorry. So it's still more beneficial to be there on time because the plane is not going to wait for you.